Ja, nu har jag precis gett våra kvigor lite mer hö. Jag har fått en fråga som jag tänkte ta upp här i dagens videoklipp. Och den handlar egentligen om hur mycket mark måste man ha för att kunna livnära sig på lantbruk på det sättet som vi gör, en småskaligt lantbruk. Det tänkte jag berätta om idag. Ja, det är svårt att säga hur mycket mark du behöver för att köra igång ett småskaligt lantbruk. Det är som att säga hur långt är ett snöre. Det beror helt och hållet på hur du använder den marken som du har tillgång till. Eller den skogen du kanske har. Vi har ungefär 98 hektar skog här. Kan man leva på det? Kan man leva på 5 hektar? Det kan du kanske göra om du tänker dig att du förädlar skogen och bygger någonting. Kanske någonting unikt för den platsen där du är, eller ja, hitta någon unik modell som du säljer, eller ett hantverk, och då kan ta bättre betalt och då få bättre betalt för den skogen du har när den har passerat igenom dig och du har förädlat den. Det är precis det vi gör med våra Highland Cattle. Vi brukar marken här för att binda kol, flytta dem i små foller regelbundet på sommaren. Och det skapar ett värde för de som vill handla det här och finns i vårt närområde. De vet hur djuren har det och att vi tar väldigt stor hänsyn till miljön och att det är lokalproducerat. Då kan de vara beredda att betala lite mer än om vi bara skulle haft vanliga köttdjur som vi skickar iväg i någon stor anonym distributionskedja som hamnar i en ICA-butik och du inte riktigt vet vad det är för kött, även om det står att det är svenskt kött. Vi berättar ju hela tiden hur vi hanterar våra djur just för att det ska skapa ett värde och finnas någon som vet att de vill ha den här typen av kött. Och det gäller den andra verksamheten här på gården också, exempelvis vår market garden. Där har vi ju hönsen i växthustunneln nu på vintern som gör en djupströbädd som blir kompost som vi senare kan använda på grönsaksodlingen. För att få bättre tillväxt där. Vi kan använda hönsen som går på våra beten på sommaren. Och se till att betet får ordentlig fart. Så att vi får mer bra gräs till de här djuren. Så att de växer. Och det blir ett bra kött. Så vi försöker förädla det vi har här. Våra marker är ungefär 2 hektar åker. I Sundhult då. Vi har ungefär 12,8 hektar betesmarker. Och vår market garden ligger någonstans 0,2 hektar. Vi äger de här djuren tillsammans med grannar i solskensfarmarna. Och sedan arrenderar vi mark i bygden för att ha tillräckligt med bete för våra djur. Och det gör att vi får svung i vår landsbygd här. Och vi som arbetar i solskensfarmarna, vi är inte fokuserade på att vi ska vara bönder till 100%, utan vi vill gärna göra andra saker. Så i Sundhult där har vi arbetat väldigt mycket med fiber och gör fortfarande. För min del så är det om drift och underhåll, så vi sätter ut fiber och ser till att liksom driften hela tiden fungerar. Och det kan vara andra saker som man gör upp till sitt småskaliga lantbruk. Har du en market garden så har du en intensiv period från vår och sommar då. Och sen på vintern så har du lite lugnare och kan göra en annan sak. Har du höns? Ja, men då är det ju 7 dagar i veckan året om. Du måste dit och plocka ägg och kolla vatten och ge foder och så vidare. Har man djur så är det ju daglig tillsyn som gäller. Speciellt när man gör som vi gör och ger dem foder på det här sättet och på sommaren flyttar de dagligen lite i små foller hela tiden. Vilket vi gör då för att få ett bättre bete. Ja, men då tar det tid. Och det är kanske där den första delen är när du väljer att vara småskalig lantbrukare. Är du beredd att lägga ner den tiden? Kommer du skutta upp på morgonen och tänka att ja, det är det här jag vill göra. Annars kanske man ska göra något annat. Därför är ju rådet egentligen
att du provar på. Man kan ju låna mark av någon och testa att ha en äggmobil och köra över en sommar och se hur mycket arbete det är. Eller köttkycklingar eller vad det nu kan vara som du vill testa. Man kan börja med en liten market garden för att se hur mycket jobb är det att odla och lite hur ska jag göra innan man kör på fullskaligt. Och jag tror att det är fördel om man har en liten mix. I alla fall så känner jag det, att få göra olika saker på dagarna så att man inte gör en och samma sak. Det är det som triggar mig. Så jag tycker det är skönt att göra annat än vara farmare eller bonde varenda dag. Men det ska ju vara roligt. Du ska ju känna en passion för det du vill göra. Och då kan det vara bra att testa det innan du går all in och kör på. Jag rekommenderar förresten att du skaffar boken Regenerativ Agriculture av Richard Perkins. Det är som en handbok i att bedriva småskaligt lantbruk. Och i den boken så finns det lite kalkyler och beräkningsmodeller och det beskriver hur du kan köra igång en verksamhet. Så där kan du få god hjälp att hitta den där starten för vad du vill göra med din mark. Och se vad som passar hos dig. Och senast så ska man ju inte tänka så att det du börjar med är för evigt. Se till att du gör allting mobilt så att du kan sälja av, slänga bort, expandera, flytta och byta verksamhet. Så du kanske testar mig i början och så, nej men det här var inte det jag vill göra. Jag vill ha får istället eller någonting. Så länge man inte bygger allt för mycket fast infrastruktur utan tänker sig att det ska vara mobilt och flyttbart. Så går det att förändra verksamheten och sälja av och så. Och då är du fri att prova annat. Men det viktigaste är ju att börja prova. Det går inte liksom att räkna alla kalkyler hela vägen fram. För det är en förändringsprocess hela tiden. När vi arbetar så arbetar vi med någonting som heter holistic management. Där vi hela tiden ser att vi har en vision. Det är dit vi vill komma. Det är det livet vi vill ha. Och sen provar vi våra beslut mot det hela tiden och känner oss fram. Och då kan det vara så att man gör en sak för att komma igång och tjäna pengar. Sen kastar man bort det. Eller så provar man någonting och säger att nej, men här tjänar jag inga pengar alls. Ja, men då måste jag slänga bort det för att hitta någonting annat som jag kan göra och få in inkomst. Så att jag kan få det där livet som jag vill ha med en rimlig lön. För det handlar ju mycket om att ha en rimlig lön och tillräckligt låga utgifter. För då kan man ju leva på ganska små pengar. Och jobbar man som småskalig bonde, då har du ju en hel del som du kan vara självförsörjande på, som minskar dina kostnader också. Men till nästa gång, då säger jag hej hej från Sundhult.